Ja, du ser alldeles rätt. Så här tillgår inte segelflyg längre. Idag blir du uppboxerad till 600-700 meters höjd på några minuter. Och du sitter i ett modernt segelflygplan i kompositmaterial med en erfaren lärare i baksits. Koppla loss och upplev en total frihet mellan molntappar och blå himmel. Kanske redan i sommar i någon av landets 60 segelflygklubbar eller segelflygskolan på Åleberg. Du utbildas av en lärare som genomgått en central kurs på segelflyget Åleberg. Skolan ligger mitt på Västergötlands högsta berg. Här träffar du intresserade ungdomar som vill uppleva något alldeles speciellt, nämligen att flyga. Du kan börja redan vid 14 års ålder. Upplev känslan att sätta dig i ett riktigt segelflygplan med en rutinerad lärare i baksits. Du flyger nu på riktigt och din utbildning har börjat. Flygningen varvas med teori och du lär dig molnens och vindarnas mysterium. Du upptäcker att segelflyg är en miljövänlig sport där solen är energikällan som håller dig i luften med hjälp av termik. Det renaste som finns. Från primitiva startmetoder på marken till vinsch, då du dras upp med en lina eller flygboxering, har utvecklingen gått ett steg vidare. Jo, nu har man möjligheten att fälla ut en motor från ett helt vanligt högprestanda segelflygplan. Starta ifrån fältet, upp, flyga upp, lägga sig i termiken, fälla in motorn och sen så ha kvar ett helt suveränt segelflygplan. Lämna grafiken på din datorskärm och upplev verkligheten. Utbilda dig till segelflygare till en kostnad lägre än vad en EU-moped kostar. Naturupplevelse, kamratskap, ja allt ryms under segelflygets vingar.